Vi har också flera åtgärder på plats, inte minst krav på vaccinpass vid större samlingar. Så vi är alltså inte i samma läge som vi var till exempel våren 2020 eller för ett år sedan. Men det är också så att vi nu behöver agera tillsammans så att läget inte förvärras. Och därför kommer vi idag presentera ytterligare försiktighetsåtgärder. Och utöver det ska vi också presentera regeringens samlade och stegvisa åtgärdsplan om det är så att vi ser en ytterligare ökning av smittspridningen. Och slutligen kommer finansministern också säga något om vår beredskap för att lindra de ekonomiska konsekvenserna av pandemin. Men jag vill vara väldigt tydlig med att alla behöver nu ta sin del av ansvaret för att vi ska hejda smittspridningen. Att alla behöver dra sitt strå till sacken. Och det finns ju enkla saker som alla både kan och bör göra. Det absolut viktigaste är att vaccinera sig. Om man tillhör en riskgrupp, ja, då är det dags att ta den tredje dosen om man inte redan har gjort det. Men om du av något skäl inte har vaccinerat dig alls ännu, då är det dags att göra det nu och så fort det överhuvudtaget går. Och tills du har vaccinerat dig och har täckning så ska du iaktta mycket stor försiktighet och följa de strikta rekommendationerna som gäller för ovaccinerade. Det här är mycket viktigt i det här läget. För andra och till alla som är vaccinerade. Här gäller det att vara lite mer försiktig än vanligt. Och de rekommendationer som vi kommer komma med, de kommer att gå att följa utan att man behöver ställa in hela livet. Men däremot så ska man vara särskilt försiktig när man träffar människor som man inte vet om de är vaccinerade. Till exempel, ta en krampaus från människor som du inte är absolut säker på att de har vaccinerat sig. Nu lämnar jag över ordet till socialministern för att presentera åtgärdsplanen. Varsågod. Tack så mycket för det, statsministern. Ja, pandemin tar ju fart igen. Vi ser en oroväckande utveckling med ökande smittspridning runt om i världen. Jämförsvis så har vi, som ni ser på bilden, när jag tar fram den, ett bättre läge i Sverige. Men även här ökar smittspridningen något. Se den svarta linjen i bilden. Ökningen sker ju dock från en lägre nivå än under tidigare toppar av pandemin. Nya virusvarianter sprider sig och även om vi har en hög vaccinationstäckning i befolkningen så är den ojämn. Regeringen har sedan tidigare börjat förbereda sig för ett förvärrat läge och vi har redan flera smittskyddsåtgärder på plats. Särskilda råd gäller ju för vaccinerade personer. Är du ovaccinerad, ja, men som statsministern sa, du bör du hålla avstånd till andra och särskilt undvika nära kontakter med personer i riskgrupp och de som är 70 år och äldre. Testning rekommenderas för alla med symptom som kan vara covid-19 oavsett om man är vaccinerad eller inte. Resenärer som varit utanför Norden uppmanas att testa sig så snart som möjligt efter ankomsten till Sverige. Vaccinationsbevis har ju införts sedan den 1 december förra veckan. Vid allmänna sammankomster och offentliga tillställningar som hålls inomhus och samlar fler än 100 personer. Regeringen kommer imorgon att remittera ett förslag om vaccinationsbevis i andra verksamheter som till exempel restauranger och gym. Idag presenterar regeringen en åtgärdsplan för införande